Jag måste börja med att säga att i den här videon så kommer inte jag ha min merch på mig. Det finns en enkel anledning till det. Yes. Ja, det beror på att så länge jag inte får min merch så får inte du ha din merch. Okej, exakt. Jag får inte ha min merch. Han har sprungit bort och gömt all merch i hela Pandahuset och i huset här i Uppsala. Jag vet inte vad min merch är någonstans. Så länge Jeff inte har fått sin merch så fanns inte jag ha min merch på mig. Tycker du verkligen det är rättvist, Jeff? Tycker du? Okej, jag vet inte om jag tycker det är rättvist. Hur som helst, nu kör vi igång den här videon. Eller hur, Jeff? Den här killen kan inte vara på riktigt. Skojar han med mig? Mitt namn är Jeff! Mitt namn är Jeff! Först och främst måste jag bara tacka er alla för det stora stödet ni har gett mig på den här nya kanalen som heter Tome 2 alltså. Och det är en andra kanal. Så det finns Tome och sen finns det Tome 2. Just det. Och jag vill bara tacka dig. Tack så jättemycket för all stöd, för all stöttning, för alla kommentarer ni ger. Det betyder jättemycket för mig. Så ni bara vet alltså. Så det vi ska spela idag är alltså ett rymdäventyr. Vi ska bygga den största rymdbasen som någonsin har funnits. Och som ni ser så vet jag inte riktigt vad jag håller på med. Oh, vänta. Okej, den där vill jag köpa. Okej, titta här. Du har alltså köpt en manik som gräver ur mineraler ur det här stora berget. Det flygande berget. Och då ska vi få lite... Yes! Där kom det ut någonting. Så, då kan vi få in lite pengar. Vi har 20 pengar just nu. Då behöver vi härnäst för att kunna bygga någonting. Vi behöver... Vänta, vi... Wow! Okej, man kan hoppa jättehögt. Det hade jag inte riktigt räknat med. Det finns ju andra personer också på den här servern som bygger massa... Wow! Skojar du med mig? Det verkar vara värsta superrymdskeppet. Okej, vi har lite att jobba på. Vi gör så här. Vi kollar om vi kan köpa dig. Vi behöver lite pengar till. Vänta, kolla, det är ingen gravitation heller. Det här var riktigt coolt faktiskt. Att saker och ting flyger runt som de ska i rymden. Vänta, kan vi hoppa upp och landa på den och sen åka mer än ut i rymden? Åh, ja, jag tror det. Nej. Okej, vi ska se. Jag ska försöka landa på den. Boom! Kolla! Ja, kolla på mig mamma. Jag är ute i yttre rymden. Jag ser. Vänta. Det här är inte bra. Wow, jag håller på att ramla ner. Men mina vänner, för att det ska gå fortare för oss så köper jag till just nu 100 000, 125 000 kronor så att vi kan börja bygga lite grann. Vi ska nu köpa en rostig drill dropper. What? En rostig drill droppare va? Just det. Vi får se. Okej, det är likadant som den där. Okej, men då får vi dubbelt så mycket pengar. Vi ska se här. Wow, kolla! Vi kan redan nu börja karva ut lite i det här berget så att vi får vår alldeles... Åh nej, vad är det här för någonting? Det är här vi ska ha vår bas verkar det som. Okej, för tänk på det. Vi ska faktiskt bygga det fetaste, hetaste, coolaste merchen i... Nej, just det. Vi får inte visa min merch. Inte förrän jag har fått min... Ja, tyst med dig, Jeff. Jeff. Jag hör nu där. Okej, så. Det skulle säga i alla fall var den hetaste rymdfarkosten i det här spelet. Wow, det är mörkt här inne. Hoppas det inte ligger en björn här, en rymdbjörn eller någonting. Strömsamma. Buy secret base floor. Vi ska köpa en secret, en hemligt... Okej, det var inte så hemligt tycker jag, men gather junk. Oh, då tar vi bort all skräp här. Boom! Då var det fint och fräscht här, rackars bananer. Men vi skulle behöva lite el så vi ser någonting på den här rymdbasen. Så därför köper vi till en generator som då kommer generera el till oss. Och förhoppningsvis... Vänta nu, buggar det till sig nu. Ja. Så ja, då har vi en generator och vi behöver bara koppla de här sladdarna rätt så kommer vi få ström här inne, tror jag. Vänta här nu, vart går de här sladdarna? Ingenstans! Okej, call for help. Vänta, vi behöver hjälp mina vänner. Exakt! Oh, jag fattar! Vi är strandsatta här! Det är det vi håller på med! Okej. Då kan vi ropa efter hjälp här ifall vi behöver hjälp. Spaceship teleporter. Jag köper allt det där. Okej, vänta, vad är det här för någonting? Teleport spaceship. Vänta nu, har vi ett eget rymdskepp? Hur kan jag missa det? Hallå, här rymdskepp? Nej, vi har ingen rymdskepp här. What? Okej. Vi gör så. Vi avvaktar lite grann med att köpa det där rymdskeppet tycker jag. Och istället... Det där är mitt rymdskepp. Är det där mitt rymdskepp? Nej, det där måste någon annans rymdskepp. Eller är det mitt rymdskepp? Jag vet inte riktigt. Okej. Vi gör så här istället. Vi köper till den här droppen så länge så att vi kan få in lite mer ores, lite pengar. Och vi kan inte göra så mycket mer på utsidan tror jag. Utan vi går in här nu och kollar. Nu har vi alltså byggt tillräckligt mycket för att kunna teleportera oss till vårt alldeles egna stora, feta, underbara merch som ni hittar på. Ja, just det. Nej, Jeff. Alltså, ja, vi ska se till att Jeff får sin merch. Men ni måste vara väldigt, väldigt tysta med det. För att jag vill inte att han ska veta det. Så det ska bli en överraskning. Men tar vi en pistol?
Har jag haft en pistol hela tiden? Okej, det verkar rätt nice. Okej. Vi ska då se, vad ska vi börja med att bygga här, mina vänner? Det här är alltså ett stort, tomt spaceship. Vi går bananas, tycker jag. Vi köper till allt som går att köpa till. Vi har ändå ganska mycket pengar just nu. Vi ska köpa till vapenrum som ligger här uppe tydligen. Okej, jag vet inte riktigt varför ska jag ha den, men okej, vi kör här. Varför skulle du vilja ha vapen sen första början? Jag menar, det finns väl inte så mycket farliga djur här. Eller gör det kanske? Det kanske finns massa rymdvarelser eller typ rymdbajskorvar som flyger runt i himlen och vill äta upp oss. Och så kommer en gris som heter Jörgen. Och vad händer nu? Hallå, ursäkta mig. Kan jag få komma bort här? Tack så mycket. Okej. Så här verkar det som att det åker in saker och blir smälta där inne. Men frågan då är... Okej, jag ska stänga av min jetpack. Boom, så. Nu kan jag hoppa som en normal person. Så där ja. Drop zapper. Bam. Okej, så ja. Så det här kommer alltså göra att vi får mycket mer pengar. Okej, vi köper till det där med. Alltså, det går ganska bra det här. För tänk egentligen, bara för några minuter sedan så var vi strandsatta på den här öde ön uppe i rymden. Och, men nu så har vi värsta rymdfarkosten där vi tillverkar saker. Okej, vi ska se här. Vi ska kolla hur det går här. Allt det här, de här sakerna som är på övervåningen som liksom minar massa ores och grejer, de släpps ner här och sen går de genom bandet. Vänta, kan vi åka genom det här bandet? Vi ska se här. Wow, okej. Jag vet inte om det här var så bra för min kropp. Det här ska vi inte vara förresten. Så, vi lämnar det här stället nu. Nu kommer vi få in massa mer roliga pengar. Och vi drar istället upp till vapenrummet, tänkte jag. Okej, all right. Vi ska se om vi har några goa vapen. Nej! Okej. Vi är uppe i vapenrummet nu alltså. Och jag vet inte om jag borde spendera alla mina pengar på det här. Vänta, ska vi upp en våning till? What? Oh! Kolla mina vänner! Jag är uppe vid rymdskeppets kontrollcenter. Det är här jag kommer att sitta sen. Och jag kommer att bestämma över alla på det här fartyget. Okej, det kommer bli så bra. Vi ska inte ha en teleporter. Satellit kan vara bra att ha faktiskt. Det är faktiskt en sak som är säker. Men vart hamnar satelliten nu? Okej, jag vet inte. Det kanske hamnar på taket. Out turrets! What? Okej, vi har inte pengar för det. Antenner behöver vi. Jag vet inte vad vi gör med antennerna. Men vi köper buy more ship decor. Wow. Okej, vi har skaffat nya vapen. Vi har det här nya vapnet. Det är så. Okej, det där är jättebra ifall det kommer några antigalaktiska rymdbajskorvar igen, just det. Och så ska vi testa det andra av det jag köpt till, det är det här makabären. Okej, det där är också ganska nice. Så här har ni mitt rymdskepp nu alltså. Och det börjar faktiskt bli riktigt, riktigt fint. Men frågan är, hur kan vi attackera någon annan? För vi vet att det finns andra rymdskepp här ute. Och jag skulle vilja eliminera dem. Okej. Ooh, runaway. Okej, nu tror jag vet vart vi ska vara, mina vänner. Okej, då har vi två saker att välja mellan. Antingen så köper vi ett attackskepp. Eller så köper vi till ett superattackskepp. Och jag vet ju, alla ni tänker samma sak nu. Tommy, det är självklart. Ska du köpa superattackskeppet? Så jag tar och köper till dig. Jag tror inte pengar för det också. Vi köper till lite mer pengar om man säger så. Wow, och där har vi alltså mitt superattackskepp. Det där kan inte bli så mycket bättre. Vi ska se, hur använder vi den här nu? Jag måste kolla här. Är det den där vi trycker på? Okej, då respawnar vi den bara. Vi hoppar in här nu och ser om vi kanske... Wow, vänta nu. Jag har ingen körkort på det här. What, okej, vi tar det lugnt. Okej, jag lovade min gammal mormor att jag skulle ta det lugnt när jag var ute i trafiken. Absolut, det gjorde jag, men jag vet inte om det är... What? Du skojar med mig, mina vänner. Vi är ute i den fantastiska rymden och vi kan nu attackera något annat skepp. Okej, jag ser redan ett skepp vi ska attackera. Okej, vi ska se. Det är Joels. Det där är Joels skepp. Och vi börjar med att skjuta mot han. Boom. Kolla, vi attackerar honom. Vänta, jag tror inte jag har dött. Jag har fortfarande jetpacker på mig. Wow, okej, han sköt sönder mitt skepp. Kolla, han har turrets här. Okej, vi ska se om vi kan skjuta sönder. Boom. Okej, vi försöker infiltrera hans bas nu på ett eller annat sätt. Jag tar fram mitt lasersvärd. Det är ingen någonsin som kommer kunna attackera mig. Jag landar på den här turreten. Nej, det gör jag inte alls. Okej, det var lite för dåligt inkörning där. Jag ger mig inte, ska jag säga. Jag tar fram mitt supervapen här nu också. Och den här Joel, han ska få veta hut. Han ska veta att man... Okej, vänta nu. Det är inte jag som styr det där nu, va? Ursäkta, herr plan. Skulle du kunna typ ställa dig där du brukar stå? Det är inte så lätt som jag kommer in nu. Varför dansar mitt rymdskepp ballett för? Så där, då har vi full kontroll på mitt plan. Jag ser, ungefär. Vänta nu. Så ja, vart är Joel håller till någonstans? Det är Joel du ska leta upp. Var det han som bodde här kanske? Okej, strunt samma. Jag bryr ut om det är Joel eller inte. Vi ska attackera det som går att attackera. Jo, där är Joel. What? Vänta. Varför skjuter han på mig? Sluta skjuta på mig. Okej, vi försöker attackera den uppifrån nu. Vi får smarta. Kan jag hoppa ut i planen? Ja, det kan jag göra. Det är så smart av mig. Så nu flyger jag här. De attackerar mitt flygplan bara. Ha! Det missade. Okej, det här är inte så bra. Wow! Nej!